Det händer någonting åt folk! Det händer någonting! Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Fortnite-avsnitt här på min kanal. Idag åt folk så kommer förmodligen och förhoppningsvis någonting spektakulärt hända. För klockan är alldeles strax 10 på kvällen. Och vänta nu, börjar den lysa mer än... Nej, det sägs, det är alltså ett rykte, att klockan 10 ikväll, vad är det för dag idag? Det är onsdag, klockan 10 idag på onsdag kväll, kommer kuben att ramla ner på sin slutdestination. Och det sägs vara här i Loot Lake. Det har snackats om det ett bra tag nu. Och nu är klockan 9:01. Jag har suttit i Playgrounds i... Vad är det? 10 minuter, typ 9 minuter. Och väntat på det här. Jag var hemma och så hörde Softies av mig. Nu händer det! Så hörde Softies av sig på Facebook och undrade om jag skulle kolla på det. Och självklart, här är jag nu. Och förhoppningsvis så händer det något spektakulärt. Det sägs att det ska komma en vulkan här i Loot Lake. Och my god! Det händer någonting åt folk! Det händer någonting! My god! My god! Jag kan inte fatta att, du vet, Fortnite är så skönt. Nej, kolla! Kolla! Det smälter! Kuben smälter! Det smälter! Shit, jag är helt ute mig. Det har sagts nu ett asbra tag att den är... att. Åh, herregud, jag måste sticka härifrån, tror jag. Jag måste sticka härifrån. Ah! Vi måste se detta från högre höjd! Kan vi inte... Vi kan göra så här. Åh, det laggar nu! Det händer saker och ting här! Oh my god! Det har sagts ett bra tag nu att det kommer komma en vulkan här i Loot Lake. Att det ska öppnas en annan typ, en annan dimension eller en annan värld. Och att det ska komma upp en vulkan, för det är det står i koderna. Och att det ska komma massa lava, strömmar och sådana saker. Jag är fucking helt utan mig. Vad är det som händer, gott folk? Kuben är borta. Kuben är borta. Kom igen, det här... Ah! Vad händer? Vad hände? Var det här allt? Var det här allt som hände idag? Is there no more? Vi måste springa ner och kolla. Vi måste springa ner och kolla. Undrar om... Let's do it, gott folk. Let's do it. Ah! Skojar du eller? Vad betyder... What does it mean though? What does it mean? Här, det var här, här kuben försvann. Oh my god. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Epic Games är så sjukt jävla bra på det de gör. Vad betyder ens det här? Sist gång så kunde man få en stöt utav när man sköt 3 gånger. Så kunde man få en stöt tillbaks. Men nu händer absolut ingenting. Vi måste testa. What? Tog jag ingen fallemers där? Vänta nu. Kommer man inte kunna ta... Vi måste testa några saker, gott folk. Vi måste testa några saker. För det första måste vi testa ifall man kan ta fall damage. Och det gör man inte! Nej men du skojar med min döja! Alltså grejen är, om jag står helt still nu. Jag står helt still nu. Ändå trycker den mig framåt. Nej vänta nu, nu står jag helt still. Nej, den får mig att röra mig åt ett håll ändå. Jag kommer inte kunna stå på ett och samma ställe. Jag rör inte piltangenterna överhuvudtaget nu. Inte överhuvudtaget. Jag ante mig att någonting skulle hända. Och jag trodde faktiskt det har varit snack om att det ska vara komma en vulkan, som sagt. Det fanns en liten tanke på att jag faktiskt trodde att det skulle komma hända. Men å andra sidan, det var ett sånt stort projekt. Jag menar, det är inte säsongsavslutning än, och det är inte, alltså, och med det då är det ju inte säsongsbörjan. Säsong 6 börjar ju snart. Så att allting händer ju inte innan säsongen.
Samma sak hände ju med raketen i förra säsongen. Det var ett litet pre-event och sen kom det stora eventet. Precis som nu. Så det är helt legit att faktiskt kuben bara försvinner nu ner i Loot Lake. Och så kommer det vara så här i några dagar. Eller eventuellt så kanske det händer någonting nu varje dag. Eller så kanske det är samma tidsstämpel som det var. Ni vet att kuben rullade ju en liten bit med en bestämd tid. Och jag tänker att kanske det är så med det här också. Att om det händer någonting då det händer någonting med kuben. Ja, det vet vi inte som sagt. Det kan också vara så att detta var det som hände nu. Detta var det som hände nu och resten kommer hända sen när säsong 6 börjar. När jag sprang förbi här nu och såg all den här leran så tänkte jag mig så här: tänk om det inte bara är i Loot Lake det kommer hända någonting utan det faktiskt kommer sprida sig upp på land. Oavsett, det här är sjukt ball. Jo, vi måste testa lite andra saker med den här kuben. Eller med det här vattnet. Nu är det inte kuben längre, nu är det vattnet. Undrar om det är så att hela skiten här kommer bli så som det är på andra ställen i på kartan. Att man kommer kunna sväva här till slut. Eftersom man ändå inte tar fall damage, tänker jag på. Vad är det som händer nu? Är det mer vibrant nu än vad det var förut? Nej. Är det mer ljus lila nu än vad det var förut? Har det hänt någonting? Eller är det bara jag som ser det syne? Är det kanske bara solen som har flyttat sig? Jag är så jävla hypad för detta. Vi hoppar ner här och ser ifall vi tar fall damage. And we do not! Vi måste testa en annan sak här nu också. Vi måste se ifall vi kan spränga skit på det här. Men då måste vi hitta en rocket launcher av något slag. Undrar om den tar någon damage här. Oh. Va? Vänta nu! Vad hände med den? Försvann den i tomma intet? Försvann den precis i tomma intet? Gott folk, vi ska ta en liten paus. Och så ska vi se ifall vi kan leta upp lite vapen, lite rocket launchers och sådana saker, och så ska vi testa dem på kuben. Vänta nu, vi måste testa att bygga i, eller inte kuben, i vattnet. Vi måste testa att bygga i vattnet också. Men vi tar en liten paus och återkommer alldeles strax. Så där som gott folk, då har faktiskt Softis joinat också. Hej Softis. Hej, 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 hej. Jag har spelat in en liten stund här och jag var helt överhypad. Overhyped. Ja, vi What? Satt ju på varsin server. Vänta nu. Lyste det så här förut? Om sjön? Ja. Nej, det var för att jag var på långt avstånd. Det lyser ju upp så som du gör i de där andra områdena. Ja, just det. Precis. Jag var inte på tillräckligt långt avstånd förut. Du satt på några, vad sa du? Du satt med några från servern. Ja, precis. Vi har ju, du och jag har ju suttit på en varsin playground här och kika på den där. Svar ja. Det har vi gjort. Jag mässade ju dig innan, men du såg inte det. Nej, jag var så hypad där och höll på och lekte runt på det där, så jag såg inte det. Du har ju testat. Vi ska ju ta en liten paus nu så vi kan samla ihop oss lite prylar så att vi får typ ett helt inventory var av olika saker så vi kan göra en riktig testrunda. Ja, precis. Allt möjligt typ på och i vattnet. Så vi tar lite paus nu och återkommer alldeles strax med inventoriet fullt av shit. Så där som, då är vi på väg till vart ska du någonstans? Det är till sjön. Kom då. Vart är du? Här. Ja, där är du. Nu är vi på väg tillbaks. My god, vad är det här borta då? Det kan vara jag som har hänt. Ja, det är en lama boy som har stått här säkert. Ja, wow! Ja precis. Jaha, här har du lagt gear. Jag har lagt lite gear där så vi ska testa. Vi har ju... Jag tänkte att vi skulle göra detta avklart på en och samma gång så vi slipper göra detta flera gånger. Nu ligger det mer gear. Vänta. Och jag kom på en till grej som vi måste prova. Vadå? Hahaha!
Be my guest. Oj, oh jävlar. Nej. Här upp. Vi gör så där. Så. Här upp. Fan, det går så fort. Alltså vi måste ju använda det här för att komma över den här sjön någon gång mitt i en match. Ja, eller vet du vad? Jag tänker så här, tänk alla minigames som man kan göra nu. Ja, under den här tiden som det är kvar. Ja. Ja, jo, absolut. Ja, nu är det lite awkward för vi har ju förinspelat lite Fortnite-videos där är inte den här sjön är med. Nej, precis. Men vart är sjön? Varför är det inte lila i sjön för? Det är för att de började spela till dem. Vi spelade in lite Fortnite-videos idag till exempel och så hände detta. Ja, på kvällen sen. Ja, och så det här nu kommer in för alla andra. Skitsamma. Ska vi testa då? Vad ska vi börja med? Ska vi ta och börja med en clincher? Ja, absolut. Okej. Okay. Se vad som händer. Är du redo? Jag är mycket redo. Den studsar ju! Motherfucker! Men vänta nu. Vänta nu! Innebär det att... Den sprängdes ju inte. Vänta. Jo, det var nog bara att den var utanför min syn. Det var det jag skulle kolla. Jag vill hoppa bort hit och kolla om den faktiskt sprängs. Vänta nu! Innebär det att jag... Sätt upp en vägg eller någonting så att jag kan se också. Ja, då ska vi se. Innebär det att jag tekniskt sett kan träffa en annan person? Som står på andra sidan. Vänta, jag ska göra en högre. Den kommer! Det är så jävla ball, för den sprängs inte förrän den har fastnat i någonting. Nej, precis. Det är ju lite sjukt. Ja, det här... Det här är ju jättelångt. Vänta, vi testar rätt upp här då. Under, vänta nu. Vad gjorde du? Nej, jag ser den! Vart är den? Den är hos mig! Den är hos mig! Alltså du mannen, alltså det här kom... Okej, den sprängdes efter ett tag ändå. Ja, men det var ju jättelång tid. Det där var coolt. Det innebär att om någon springer på andra sidan... Åh, vilka sjuka montages det kommer komma. När man drar iväg en clinch och träffar någon annan på den andra sidan. Tänk om någon lyckas göra det. Alltså gå i en riktig match. Boogie bomb nu då. Ja, men då måste vi ta på varandra. Och sen springer vi ut. Ja, jag tänkte hoppa ut då. Men du kommer inte träffa mig om jag hoppar okay, ut. Okej då, tätan. Ja. Vänta, jag måste testa om den här också studsar eller om det bara var clinchern. Ja, jag hoppar över bort här på andra sidan, så vi kan ju sikta. Nej, den stannade där den var. Gjorde den då? Ja, den smällde på sjön. Men du har en till granat va? Jag har en vanlig granat. Sikta på mig då. Den kommer! Oh, jävlar! Men har du med en sugploppa? Det har du va? För att de där sprängdes för fort, de hinner inte över. Se om hur högt den studsar när den kommer fram. Oh, jävlar! Oho! Precis över huvudet på mig! Det där var coolt. Nej, oh. Kan jag ta den? Ska jag se. Nu testar vi... Vänta, nu ska jag se. Den har vi testat. Nej, varför går jag in i den? I don't know, my man. Nu tar jag kastar en vanlig sån här shockwave. Ja. Oj, vänta. Det smällde sjukt snabbt, gjorde den. Jag kommer över innan du kastar slut på alla. Jag vill se om man kan... Kom då. Vad som händer. Ja, vänta. Vänta. Nej! Vänta, har du någon kvar nu? Så vi... ja. Nej, men... Vad gör du? Jag kommer mot ytan. Ja, kom då, kom då. Ja, men jag tänkte vi skulle skjuta ut oss i det där. Ja, men eller så slänger vi den här på backen när vi hoppar. Ja, det lyckas du aldrig ta. Kom då! Det går ju inte att hoppa på samma ställe, väl? Åh, herregud! Gud, nej, det här går inte. Nej, det går inte. Jag kan kasta en på mig då. What? Okej då. Akta, jag skickar dig där nu. Ja. Hej då! Jag försöker ju stoppa studsen. Alltså, jag försöker att studsa tillbaka igen. Det går inte. Det går till slut, men det tar så här typ... 4 hopp innan jag börjar sakta ner. Så är det faktiskt. Nu testar vi Fortress-grejen då. Men...
Nej, den lades, den satte sig bara. Ja, det gjorde den. Det var ju visserligen lite. Det hade varit så jäkla. Det hade varit coolt ifall den att liksom byggnaden och sånt man satt i den här liksom sågades av där vid foten liksom, eller vid knölen så att säga. Ja, ja, precis. Mm. Jag tar den här då. Vi måste testa. Mm. Är du redo? Det är... Bort mot portaforten då. Ja. 3, 2, 1, kast. Vänta där, nu. De där kan ju åka hur långt som helst. Vänta ju. Nu. Nej, vänta. Nu höll jag tyckte på fel här. Vänta. Oj. Vi måste testa det här. Okej. Okay. Vi måste testa och se om de kan fastna på varandra efter ett tag. Alltså... Oj, jag råkar lägga en på backen. Kast! Jaha, men vi går därifrån och spräng då. Så. Okej. Kasta över nu och försök träffa mig här. Med remote-bomben. Alltså det kommer vara så sjuka montages ifall folk klarar sånt där. Och hur fast? Ja. Okej, okay, då kastar jag. 3, 2, 1. Är det på väg mot mig? Japp. Ser du den? Där kommer den! Där kommer du! Woo! Vänta. Kasta exakt samma, på samma ställe nu. Sprängdes den? Ja. Jaha, okej, okay, för det syns inte härifrån. Kasta på samma ställe nu. Jag gick backade bak lite. Nu ser inte jag den längre. Då kommer jag se den snart. Ja. Nu kommer den! Ah! Va, vänta nu. De tar bara skött i skada, eller gör bara skött i skada. Gör de? Ja. Jaha. Jag stod fan på den och gjorde bara skött i skada. Okej, okay. Det var lite otippat. Kommer tillbaka, yo! Alltså, det här är ju sinnes! Okej, okay, nu då. Det här var förrän. Rocketen då? Ja, visst. Mannen, ifall den här studsar. du måste liksom nästan stå typ här någonstans så du skjuter lite neråt. Tror jag. Ja, är du redo då? Ja, jag hör inte. Skojar du? Ja, men sluta! Det vänta, där var... what the fuck man, vi måste hitta på någonting med det här! Det där hade jag inte väntat mig. Förvänta nej, mig. Nej, jag har ingen ammunition. Vänta, du var tog all min ammunition väg? Jaha. Det här kan du... Wow! Nej! Shit. Jag kastar hej då! Vänta nu. Men sköja med min döja! Det där var det sjukaste. Jag kastar ut all ammo jag har här. Nej! Shit! Åh, oh, jäklar! Nej, nu... Åh, hej då. vet du vad jag kom på? Vet du vad jag kom på? Nej! Kolla nu. Ja! Kolla nu. Jag vet... Vart är du ens? Här, jag hoppar. Titta nu. Ja. Titta nu. Skulle du skjuta dig själv? Nej, jag vill rocketrida mig själv! Åh... Men om du står på en liten uppbyggnad... Men måste du inte stå uppe på den? Du kan inte stå på toppen? Jag vet inte. För det är väl där som spräng... Ja, fast jag vet inte. Det där kan du nu hålla på i många timmar med innan du sätter... Ja, men tänk när man sätter det då. Jag har kastat ut massa ammo här åt dig. Men du... Grenade launcher. Japp. Nu studsar jag de här i vanliga fall också i och för sig. Ja. Oj, det... What? Det var tvärtom! What the fuck? Den studsar nästan ingenting. Nej. Men det ser nästan ut som att den blir... Den liksom, den fastnar. Den sugs fast. Det där var jättekonstigt. Ja, den studsar i och för sig ganska lite på vanlig mark också. Men inte så där va? Den studsar lite mer på sjön, men den... Nej, det vet inte fan. Den studsar nästan ingenting. Man kanske inte ser det annars. Nu missar figgen, nu har han fått reda på oss männen. jag drar en guided här. Vart är det då? Uppe på här. Ja. Så får vi se. Ja, men inte... Ja. Nej, det kunde jag nästan tänka mig för att hur ska det... Hur kommer guided reagera ifall du vet... Ifall du fortfarande tittar i den? Men om jag detachar den då? Då borde den funka som en vanlig granat. Ja, fast det är ju inte en vanlig granat. Den går ju jättelångsamt. Om jag skjuter ner den och sen detachar jag.
Nej. Var den ditt här sådär? Japp. Jag får testa. Ja. Drop, drop. Så. Den var detached. Nej. För det där är det, alltså det är samma ammunition men det är inte samma skott. Det är inte. Nej. Men har vi någonting mer att leka med? Hopp. Det där är så jävla ballt. Vänta, vi måste testa någonting. Hör du, vänta. Jag måste... har alla... Nej, den låg här. Jag måste testa hoppa ner på den. När den flyger förbi. Kan du skjuta den ner i... Här på sidan? Så att det... Vart är det någonstans? Här är jag. Här, ja. Hej. Här på sidan. Ska jag skjuta ner den här? Mm, du borde nästan stå på en ramp bredvid sjön, tror jag. Där ja. Och skjuta ner den snett ner för att se vart den kommer. Sikta på exakt samma ställe nu. Ja. Alltså skjut och så siktar du. Okej. Ja. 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 3, 2, 1. Nej, jag missade det precis! Gjorde du? Shit! Oh. Jag har inte rört musen än. Ja, skjut igen då. Jag tror 3, måste... 2, 1. Ja. Okej, det kommer komma rätt ut här. Rätt ut här. Ja, är du beredd? Ja. 3, 2, 1. Ja, men den sniker mig ju! Kan? Jag vet inte om jag vet det. Inte. Vi testar en gång till. Har du mer skott? Ja. Jo, ja. Ja, kör. 3, 2, 1. Okej, den är lite... Okej, det är jag som är dum i huvudet. En gång till. 3, 2, 1. Två försök till. Vänta. Okej. 3, 2, 1. Vi är ju inte i samma lag! Ah! Nej, det är vi inte, men jag tänkte att grejen är att om du skjuter mot motståndarlaget så kan de rocket rida dina raketer ändå. Kan de? Jajamän. Jaha, det visste inte jag. Så det borde täckte sett gott ändå. Ja, jo, det är sant. Det är sant. Wow. Men då kan man skjuta ner folk underifrån om man lyckas liksom vinkla rätt. Ja, faktiskt. Inte för att jag vet varför man skulle vilja, men det går. Ja. Ja, precis. Då kanske, nu kan tror jag liksom... kanske inte att folk kommer bygga stora fort här ute i och för sig. Kolla här nu. Vart är jag har ett skott kvar. Kolla på Port of Fortress. Och sen bara... Kolla här. Oh, rätt upp i golvet. Så jävla smidigt, yo! Ja, så där tar man bort golven. Oh my god. Jo, vänta nu. Då måste vi testa det här också. Om till exempel... Om vanliga sk... Vad gör du ens? Det här står och studsar sådär. Är granater eller vadå? Det klingers. Det såg så jävla roligt ut. What? Den studs... Nej, det var du som kastade något som studs åt sidan va? Ja. Ja. Jag tänkte sådär ska den inte kunna göra. Men om jag testar... Om du står här nu. Mm. Det, vart? Här. Ja. Jaha, det du står. Okay. Yeah, boy. Kan vi inte bara... Jag tänker ifall kulor också kan studsa. Ja. Jag tror ju inte det. Säg inte det. Ah. Nej du, här studsas ingenting. Ah, det hade varit coolt. Alla hade ju stått med minigun här och bara mörsat. Så där ja. Okej, okay, har vi bara en sak att testa kvar nu? Nej, ja. Nej, vi har kundvagn och bil också. Ja, de har vi på andra sidan. Goddammit, håller vi på att missa nu? Ja, det höll vi på att göra. What? Den hookar i vattnet som en... Som ett golv, ja. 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 Men funkar det förut i vattnet? Det testar jag aldrig. Det, i vanligt vatten? Ja. Nej, i och för sig, det vet jag ju inte. Jag kommer tillbaks! Ja, men det känns väldigt ologiskt. I am ready. Åh, shit. Är du här? Vänta, ja. Let's do this, boy. Och drar Let's vi. Do this. Come on! Oh my god, tror du folk kommer bara stå här och sätta rekord, eller? Jo, ja. Världs... Du borde göra en video, Softies. Världsrekord i poäng i Fortnite. Jag sätter 720 flip front, epic widow spin, epic mega widow spin, crossbone, graveyard. Men alltså det gäller ju att komma in på land också. Sätt miljonen då. Sätt miljonen!
Yeah, boy! Och sen nailar vi den! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Jag vi fick nailar den! Vi nailar den! En och en halv miljon! Testa det, jag måste sugproppa den en gång när, du sitter, när vi sitter igen. Vilka idéer. Ja. Då sticker vi över mot bilen då. Yeah, boy. Kom igen. Det var den vekaste sugproppen jag varit med om hela mitt liv. Oj. Nej. Oj. Nej. Jag fick en idé här precis som jag måste. Vänta nu. Kommer den här? Kommer den här aldrig sluta? Hej då! Den flög in på land. Kundvagnen menar du? Softis! Jag fick en idé precis. Vadå? Du vet... Kom ner här. Hoppa ner här. Nej! Nej, jo. Vänta! Vänta! Nej, vänta! Vänta, jag har det! Jag har det! Nej, shit! Flöja! Vänta! Jäklar! Nej, vad fan gör jag? Jag har ingen aning om vad. Nej, inte jag heller. Jag ska sätta upp en sån... Ja, man fick gå ut och sen ta bort den. Shit. Det där var fan lite Minecraft. Lite, men du, det är också lite skydd ifall shitsen stuff is going on. Ja. Vet du vad jag kom? Jag trodde i min enskilda... verklighet, så trodde jag att man kunde sätta ut Bouncy Boys på undersidan. Ja, tyvärr. Det går ju inte. Den blir ju på ovansidan då. Det är ju värsta. Undrar vilken speed man kan komma upp i. Ja, det skönar väl längre på andra ledden. Ja, det är den. Betydligt längre. Jag andra kommer chansvis! Det verkar inte som att man kommer upp i en högre speed. Men kan vi åka in med bilen under där? Vart är bilen ens? Den var på bryggan jämte kundvagnen. Men! Jag är där jag är nu. Fast det kanske inte du vet vart vänta, jag är. Vänta. Kommer. Här är jag. Hej. Nej. Let's go! Oj. My god. Here we go! Here, Mario! Here we go! Vänta, kan jag sugproppa mig? Ja, lite! Woohoo! Kom igen! Nailed it! Nailed it, yo! Stuntar i Fortnite ska den heta. men du, kom. Jag ska visa en grej. Kommer. Hoppa in här. Vi ska över bort till land här. Jaha. Kan du... Så ska vi... För där är det ganska platt och bra. Ja. Lite svårt att styra den här. Men... Kom igen, you can do it. Oj. Nej, we failed. We bailed. Vi bailed. Här. Om du tar bort det där trädet. Ja. Så ska vi börna runt lite här. Och sen boosta ut. I have tried this. You have tried this already. Ja. Lekte ni runt? Ni kan inte ha lekt runt så jäkla mycket på innan du kom hit med den. Wow! Fan, det är värsta vindgrejen här ju. My god, vad är det som händer? Den här speeden, yo. Ja. Aj, yeah. Det går så fort när man gör så där. Hello. Det går apfort. Alltså, jag sticker ifrån dig nu. Du kan ju gissa om någon skulle försöka skjuta på en när man gjorde så där. Nu ska jag sticka upp i den här. Det skulle ju inte finnas en enda sportmössa. Jag vill hoppa upp i... Ah, shit! Skulle du upp? Jag vill ha pit. Jag ser ju inte dig på min mappen. Jag kom nästan fram! Jag sitter fast. Jag är på... Undrar hur många gånger jag har hört dig då? Jag sitter fast! Så skulle jag göra. Skulle hoppa på Bouncy Boyen på fortet. Aha, du tänker att så. Och jäklar, du vet man kommer kunna bygga såna sjuka, du vet, fort. Hur tänker du då? Man är ju
inte tyngdlös, men man bouncerboyar ju så man kommer kunna spamma ut, du vet. Ja, ah, du menar så, ja. Du hoppar så sjukt mycket där borta. Ja. Ja. Ja, det ser ut som... Nej, vänta, vad händer? Vad hände? Gjorde du precis sönder någonting? Ja, det var jag. Okej. Okay. Jag tänkte det var värsta coola grejen som hände. Nej, nej, tyvärr. Det kommer granat! Oh, jävlar! Nej! Alltså, det var... Var det där bara vanligt hopp där? Ja. Ja, okej. Okay. Här, kolla. Du har vapen, va? Ja. Ja, prova. Nu ska vi se. Jag ska bara komma upp i lite fart här. Prova skjut mig. Ha. Det var... Nu, oj. Det var inte så lätt. Herregud, kom tillbaka så får skjuta. Ja. Alltså, oj, stormen kommer. Vi måste röra på oss fort. Det här är ju liksom hey! Rätt bra då. Ja, men... Ja, det var inte så, det var inte så lätt, nej. Nej. Nej, verkligen inte. Ja, det här var coolt. Det här var riktigt coolt. Det... Men vad man ska liksom, vad tanken är med det, det är en annan sak. Vulkanen! Ja. Jag tror att det kommer komma en vulkan. Jag hade hoppats på det idag, men jag förstår ju också det att det bygger upp säsongerna liksom. Alltså, ja, det blir en... Ja, och det blir inte ens ett släpp med bara allt på en gång. De liksom lägger in lite så här nu i slutet och gången. Exakt. Men det lär ju bli på den där ön. Det måste bli på den där ön. Ja, ja. Förhoppningsvis så reser sig den mot skyarna. Undrar om det kommer... Oj. Hej då. Undrar om det kommer att komma ut sånt här lila ur den då, eller om det blir lava. Riktig lava. Lava. Aj. Lava, ja. Lava. Lava, Mr. Lava, lava. Ja, men det är ju frågan. Ja, ingen aning. Det nej. Återstår dock att se. Jag tror inte att vi har någonting mer. Jag tror vi har testat typ det mesta. Så mycket vi kunde komma på. Så mycket vi kunde... Ja, jag tror det. Jag kan inte komma på någonting mer nu som... Nej, och är det något mer så lär det stå i kommentarerna och då testar vi det i en annan video. Trust me, it will. Men gott folk, det här var allt för den här inte så korta update-videon. Jag tror det blev typ en halvtimme. Men andra sidan så fick vi faktiskt testat typ... Allt. Testar allt. Allt. Testar allt i nya halvsäsongen. Så är det faktiskt. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera, kika in Softies kanal. Så ses vi imorgon med något helt annat. Ja. Ha det bra! Hej då! Hej då!